Detta är obegripligt, oekonomiskt, omoraliskt. Man kan inte få ner en tillfällig inflationsvåg genom att slå sönder svensk sjukvård. Det skadar oss på ett sätt som är mycket svårt att laga. Få ner inflationen på riktigt istället. Genomför våra förslag för sänkta matpriser, Sverigepriser på el, ökad konkurrens på bankmarknaden. Sjukvårdsslakt kommer påverka inflationen ytterst lite. Men för oss som lever i Sverige är det helt existentiellt. Jag tror helt ärligt inte att allmänheten förstår hur pass allvarligt det är här och nu, även utan krig. När ditt barn krampar finns det ingen ambulans ledig. När din mamma får en hjärtinfarkt finns det ingen plats på hjärtintensiven. Regeringen och Sverigedemokraterna använder den nuvarande ekonomiska situationen för att slå sönder vår sjukvård. De offrar de äldre, gravida, barnen, svårt sjuka. De offrar vår gemensamma trygghet för att successivt privatisera sjukvården och göra den helt beroende av den egna plånboken. Vi förstår alla att det är syftet ytterst. Jag uppmanar Sverigedemokraterna och regeringen att tänka om. Stoppa vansinnet, stoppa nedskärningarna i vården. Tack.